bättre när man gör det tillsammans, det är ju hela idén med kok. Och det är även hela idén med midsommarafton. Därför känns denna helg extra högtidlig för oss. Och det firar vi med kanonpris på fläskkarré, glass, cider, chips och ost. Det är din väska nu. Samsung Ultra Touch har en superskarp och ljusstark pekskärm med revolutionerande OLED-teknologi. Ett spännande möte mellan modern pekskärm och klassisk knappsats. Samsung Ultra Touch.